är vi framför Berliner Dom, där vi snart ska få sjunga. Sagt inte OD för 2 år sedan. Jag tror jag ville sjunga i Sveriges bästa manskör. Jag kom med i sällskapet 1993. 2000, alltså 19-20 år. Där. 1,5 år. Oh, 20 år. Killar från 19-20 år upp till kamrater som är närmare sig 60-strecket faktiskt. Så att det är ju fantastiskt. Kunna umgås och ha kul. Fast det är så skilda åldrar. Mitt bästa minne med OD var när vi var i Minneapolis. Oj, det blir svårt att välja. Turnéer är väldigt roliga och trevliga, för då så hinner man sjunga ihop sig och göra bra konserter. Så hinner man också hänga med folk i bussen och på hotell och restauranger. Jag tror att det kan vara andra som har sagt det här, men Aix-en-Provence 2016 var riktigt, riktigt häftigt. Oidipus Rex tillsammans med Peter Sellers och Esa-Pekka Salonen. Det var en riktig höjdare. Just att vi fick jobba sceniskt, det var helt magiskt. Det är svårt. Det får bli den här resan förhoppningsvis. Det är ODs oerhört goda rykte som gjorde att jag kände till kören sen tidigare. Jag tycker om manskör och körsång på hög nivå. Och dessutom verkade det väldigt trevligt och det visade sig stämma väldigt bra. Jag ville kolla hur långt jag kunde komma med min körsång. Tror du det är gemenskapen? Både de roliga musikaliska sammanhangen som kan ha riktigt fin konstnärlig kvalitet och alla sköna kamrater. Även vänskapen.